Och då på kvällen så kände jag bara att nej, jag tar inte mer skit nu. Nu är jag färdig med det här. Jag ville checka ut. Det här är Psykiatripodden. En podd från psykiatrin i Region Halland. Avsnitt 1 om hur Britt överlevde och läkte från 2 suicidförsök med en ny behandlingsmetod. Det var någon som sa att det är okej, livet kan vara tufft. Mm. Men vi ska hjälpa dig. Hur är det att då utsättas för en ny stor prövning i livet? Jag heter Evelina Myrbäck och det här är Britts berättelse. Vi ska prata om att överleva ett suicidförsök, vilket du då har erfarenhet av. Men först, vem är du? Beskriv hur ditt liv har sett ut. Egentligen kan vi börja med min barndom, för jag hade en väldigt sträng uppfostran och mina föräldrar var halvtyskar. Man skulle foga sig ledet och man skulle inte säga vad man tyckte. Jag hade en känsla av att denna gången man dög var när man gjorde någonting. Vi var många barn. Kände mig oförstådd som liten. Och vi pratade aldrig känslor. Nu är detta min uppfattning då som barn. Mina föräldrar kanske gjorde vad de mäktade med. Men jag upplevde det så. Mm. Hur skulle du säga att det har påverkat dig i livet? Ja, det har ju påverkat mig på så vis att jag har varit väldigt duktig på att stänga av känslor. Och jag har många gånger inte varit medveten om känslor. Jag har blivit väldigt duktig på att springa från och inte känna efter. Mm. Spela teater. Jag har varit hos läkare som har trott att inte jag har varit sjuk. Du gifte dig, ni får 2 barn, bor i hus. Ja. Hur tror du att andra skulle beskriva ert liv och dig? Att jag var väldigt driftig, har alltid prioriterat mitt jobb, var otroligt driftig på mitt arbete. Strukturerad, disciplinerad, kunde ha väldigt många bollar i luften. Drev väl runt det mesta i familjen. Och med föräldrar och svärföräldrar runt omkring också. Vi levde tillsammans i 28 år, så det var ju ett långt förhållande. Men till slut så blev det väl så att omgivningen tog mycket för givet att jag skulle fixa olika saker. Och det dränerade nog mig, eller det dränerade mig till slut, för jag fick inte mycket tillbaka. Jag hade bara behövt ett tack många gånger. Men jag fick inte det. Så till slut så blev nog kraven och omgivningen tog för mycket energi i förhållande till vad jag fick tillbaka. Mm. För 6-7 år sedan då gjorde du ett suicidförsök. Mm. Vad var det, skulle du säga, som ledde fram till det? 2009 så var det så här att vi på mitt tidigare jobb då så var vi ständigt underbemannade och det pågick i 10 år och jag var avdelningschef och ledningen nonchalerade detta och vi var en liten grupp och en del som redan var sjuka, det var mycket sjukdom i gruppen och då är det svårt att dela ut arbetsuppgifter på de andra och då var det mycket bara bita ihop och jobba. Så egentligen första gången jag gick in i väggen var 2009. Men arbetsledningen tog inte detta riktigt på allvar utan de nonchalerade det. Sen separerade vi då och det var väl hela paketet där då att kraven blev för stora både på jobbet och privat. Så vi separerade. Och det ledde ju då fram till mitt första försök egentligen. Mm.
Du har sagt när vi har pratat om det, för du har gjort två suicidförsök då, och ditt första, att det var nog inte egentligen så allvarligt menat. Nej. Sa du. Hur tänkte du då? Nej, det var nog inte... nej, men det var nog inte... Det var nog kanske mer ett rop på hjälp, skulle jag nog säga att det var. Mm. Fick du svar på det där ropet då, på hjälp, tyckte du, eller vad? Nej, det fick jag ju egentligen inte. Mm. Så ett misslyckat då, verkligen inom citationstecken, men inte, den gången ville du egentligen inte dö. Tolkar jag det rätt då? Ja, både och. Svårt att säga. Det är klart att jag ville det, annars hade jag inte gjort det. Andra gången, då kan jag säga att då vill jag inte leva längre. Då vill inte jag vara med längre. Då vill jag checka ut. Mm. Så detta var 2009. Första försöket var, och sen för 5-6 år sedan så ledde det fram till ett nytt suicidförsök. Vad hände i de här åren emellan? Ja, dels var det ju då våran separation som ledde fram till att jag tappade kontakten med mina barn. I början var de ju förbannade, arga och ledsna. Tösen var 16, sonen var 13. Det var lite svårt att veta vilket som var vanligt pubertetstrots. Vilket som var att de var förbannade och besvikna. Jag tror att i deras värld så uppfattade de det nog som att jag förstörde våran familj. Mm. Nu hade inte vi bråkat så mycket, och då kanske det är svårare att acceptera också att föräldrarna inte vill längre. Men vad jag än försökte med, så gjorde jag fel i deras ögon. Gav jag dem pengar så köpte jag dem. Fick de inga pengar var jag en snålkärring. Enda gången de hörde av sig till mig, ja, kanske inte första året, för första året var jag hemma hos dem och stöttade upp väldigt mycket och hjälpte till med struktur i familjen, för det var jag som hade stått väldigt mycket för struktur och ordning och reda och att vardagen gick runt. Och för att då familjen skulle få en ärlig chans att klara sig, så naturligtvis med pappans tillåtelse då, och att han ville ha hjälp, så var jag där och stöttade upp en hel del. Och det är också en ganska konstig situation att man ska hem i sitt gamla hem. Relationen till barnen blir allt mer ansträngd. Britt upplever att de bara hör av sig till henne när det är till deras fördel, och speciellt konflikten med sonen eskalerar. Och det konstiga var att jag upplever att båda mina barn har varit väldigt harmoniska som barn, väldigt trygga. De har fått jättemycket kärlek och omsorg, och vi som föräldrar har ställt upp jättemycket på dem på allt möjligt. Så det här att det skulle bli så här efter skilsmässan, det fanns inte i min värld. Vi hade väntat på våran tös i 7 år. Och då njuter man verkligen av att vara förälder. Och då pendla från att ena stunden inte kunna få barn till att du har detta barn, till att sen inte duga som förälder för du är världens hemskaste människa, är sådana ytterligheter, och bara det är svårt att hantera. Mm. Britts pressade situation på jobbet fortsätter, och konflikten med framförallt sonen blir allt värre. Hon brottas med längtan efter sina barn att bara få höra deras röst, men vill samtidigt inte gå in i situationer där hon känner sig kränkt, och därför undviker hon att svara när sonen hör av sig. Så en dag blir det för mycket. På måndagen i den veckan, så när jag kommer till mitt jobb, jag har ju alltid då lagt stor vikt vid att sköta mitt arbete. Och det kommer väl naturligtvis från barndomen då, tänker jag. Men då fick jag reda på av en kollega att jag hade blivit lyft ifrån mitt team och skulle göra något helt annat. Och då hade jag ett väldigt bra samarbete i teamet.
som var något utöver det vanliga och förstod då inte varför man väljer att flytta på mig. Och när man inte pratar direkt med mig utan jag får reda på det via en kollega, så blev det, alltså jag blev kränkt, för jag, det kändes som att jag inte hade skött mitt jobb då. Och jag blev förtvivlad, jag blev förbannad, jag blev ledsen, jag blev arg. Och det slutade med att jag pratade med det fackliga ombudet och flyr från jobbet. Hon försökte hindra mig, men jag bara knuffade undan henne och sa att jag ska hem. Mm. Och så åker jag hem. På tisdag morgon så kommer cheferna och kallar in mig och vi reder ut det här. Ganska bra tycker jag. Men då var det väl det att det tog så mycket energi, hela den här processen. Och då hade jag ju liksom under 10 års tid tullat på mitt kapital. Och gick ju med en väldigt hög alltså stressnivå. Alltså det var säkert 8 år som inte jag sov på nätterna. Jag kunde lägga mig 11 och sova till 1:30, 2. Och sen hade jag ingen off-knapp, så jag var liksom på standby-läge. Och sen kunde jag gå upp och jobba heltid då. I många år. Mm. Och det är klart att alltså, man har inga marginaler att plocka av. Så på torsdag kväll när jag kommer hem från jobbet, jag jobbade sent och kommer hem från jobbet, hade jag bestämt mig för att jag skulle inte jobba dagen därpå, för att jag orkade inte det helt enkelt. För sonen hade fortsatt att ringa och jag hade inte svarat. Och det bidrog ju naturligtvis till en ytterligare stressnivå. Sen när jag kommer hem på torsdag kväll så blir vi osams, jag och min sambo. Vi blir jätteosams och jag kände mig jättekränkt, för det var någonting som det överhuvudtaget inte fanns fog för. Och då på kvällen så kände jag bara att nej, jag tar inte mer skit nu. Nu är jag färdig med det här. Mm. Jag ville checka ut. Mm. Och till skillnad från första gången, så den här gången var det verkligen... Det var helt allvar. Jag ville inte mer. Mm. Och du vaknar på sjukhuset. Mm. Vad var din tanke då? När du inser att du faktiskt är kvar. Ja, det första jag fick höra var att en sköterska böjer sig fram över mig och så säger hon så här: dina barn är här. Vill du träffa dem? Mm. Och min första tanke var att jag kan ju inte se dem så här. Så jag säger nej. Mm. Och det var ju naturligtvis för att skydda mig själv. Vilket jag kanske inte fattade då. Men de tog det ju inte på det viset, för de blev ju jätteledsna när jag inte ville träffa dem. Mm. Det var det första när jag vaknade upp. Mm. Var du besviken att du vaknade upp? Ja. Mm. Hur länge höll den besvikelsen i sig? Det minns jag nog inte riktigt. Det kanske inte var så länge, för i grund och botten så är jag ju en positiv människa. Och då tänkte jag att jag vill inte han där uppe ha mig heller. Då får jag väl leva kvar här ett tag till. Så nej, men då började det kännas som att då hade jag ju fått ett nytt liv. Mm. Och då tänkte jag att då får man börja göra någonting utav det. Att det var en gåva trots allt. Mm. Att jag överlevde. Mm. Men vad fick du för hjälp? Jo, men då kom jag ju i kontakt med VPM då. Vuxenpsykiatrisk mottagning alltså. Ja. Mm. Och där fick jag ju jättemycket hjälp av min psykiater Anna. Mm. Och dels då den här ASIP-behandlingen. Mm. Ja, vi kan prata om det lite grann. För du har fått bland annat hjälp med ASIP-behandling, som man kan beskriva som en typ av korttidsbehandling med 3 intensiva träffar, där man fokuserar på att den som försökt suicidera ska förstå bakgrunden till sitt beslut, och så ska man försöka hitta säkerhetsstrategi för framtiden. Och sen följs då patienten upp under en lång tid efteråt, man får brev och sådär. Mm. Hur hjälpte ASIP-behandlingen dig? Vad är den gav dig kraft att vända? Dels så blev jag nog förstådd för första gången och tagen på allvar och fattade att det här var okej på något sätt, för det fanns fler människor som mådde dåligt. Sen blev det ju väldigt tydligt, för man gjorde ju en inspelning, och då blev ju
problemen väldigt tydliga. Mm. För att man träffas första gången då, då har man ett samtal och då spelas det in. Och sen får man se på delar av det andra gången, eller hur? Ja. Hur var det att se dig själv berätta vad som hade hänt? Nej, men det blev ju väldigt tydligt då. Alltså du kan inte springa ifrån det. Det är ungefär som när du skriver ner ett problem. Mm. Så biter det ju mycket hårdare när du får det på pränt än om du bara berättar det. Och det var ju likadant där, att när du ser dig själv så förstår du att det här är på riktigt. Och på något sätt så kändes det som att man blev sedd. Det var någon som sa att det är okej, livet kan vara tufft. Mm. Men vi ska hjälpa dig. Mm. Vad fick du sen då för strategier? För det är också en del av behandlingen. Vad har du kommit fram till strategier som funkar för dig? Dels var det ju att man fick lära sig att känna igen varningssignalerna. Och dels var det ju, ja, man gjorde ju upp en handlingsplan då. Dels hur man hade hamnat där man hade hamnat då. Och det var väl egentligen första gången som någon egentligen pratade på riktigt med mig om känslor. Jag har ju liksom svart bälte i det här och springa ifrån känslor och liksom bara köra på. Så det blev ju väldigt tydligt där att man jag fick ju liksom på något sätt lära mig att känna om. Mm. Känna igen mina känslor, att vara i mina känslor. Det hade jag inte varit innan. För att det var för läskigt eller för ont eller för jobbigt? Både och. Jag har nog stängt av en del. Alltså det här med skuld och skam, det liksom fanns inte på något vis. Utan det är klart man kunde förstå hur min situation blev som den blev. Men ändå så var det liksom ord som inte det fanns inte hos mig på något sätt innan. Att du menar skuld och skam var ingenting som du förstod drev dig åt olika håll? Eller hur ska jag förstå det? Ja. Ja, känslor överhuvudtaget. Och liksom, det är klart jag kunde tycka det var väldigt skämmigt när man inte kunde få en skilsmässa att fungera. Det kan jag ju liksom tycka. Men på något vis så var det ändå begrepp som jag liksom sprang ifrån. Mm. Mm. Vilka varningssignaler är det du ser upp med? Eller som du, ja, dels är det ju när, om du börjar svaja mycket på många olika fronter. Att ja, typ strul med jobbet, strul med privatlivet, strul med bilen. Nej, men alltså när det är mycket som svajar på en gång, det är ju då det har varit struligt för mig. Mm. Och vad är det du ska göra? Vad är det du får lära dig då att du ska göra då? För man kan ju inte alltid styra om det svajar på många olika håll. Dels är det ju lite att sitta lugnt i båten, att saker och ting går över. Det är kanske inte så så farligt, så häftigt som man kanske tycker vid första anblicken av ett problem. Utan att om man bara lugnar sig lite grann och väntar ut vissa saker så blir det bättre. Det som är problem idag är kanske inte det imorgon när du har sovit på saken, för då har du lugnat dig. Och jag kan vara ganska impulsiv också. Och då är det som är problem idag är kanske inte det imorgon. Mm. Men vad har du för tillgång till vården idag? Om du skulle känna att det svajar för mycket, har du någon kontakt strategi? Ja, det har jag, eftersom jag har gått kvar på VPM och fått hjälp med liksom att hantera alla mina känslor och så har jag ju det. Mm. Och då kontaktar jag ju kontaktsköterska eller också lägger jag ju ett ärende i 1177. Mm. Men sen i handlingsplanen så gjorde man ju också upp verkligen, vem är det du ska ringa i första hand? Om det är så att det svajar, vad ska du göra då? Och det blev ju väldigt tydligt, för du fick ju en handlingsplan med dig. Både en stor handlingsplan som man kan titta på ibland och sen en liten handlingsplan också som man skulle kunna ha med sig. Mm.
När tittar du på den där? Tittar du på den fortfarande? Nej, alltså, nej, det gör jag egentligen inte. Det var väldigt länge sedan jag tittade på den. Annat än inför detta samtalet då. Mm. Så, men jag vet ju var den finns. Men även om Britt nu fått verktyg för att hantera när livet svajar, så finns det en sorg i det som hände som lever kvar. Den här resan med relationen med mina barn, det var ju sånt som det fanns inte i min värld. Att min separation skulle bli på detta viset, för att ha gått från att vara en familj där man har full koll på gympapåsar och aktiviteter och läxor och jobb, till att helt plötsligt vara en familj som havererar. Det fanns inte i min värld. Mm. Att jag skulle råka ut för det. Det var så, i min värld var det sånt som hände där. Det är liksom en nollkoll på mat och så. Så det har ju varit svårt. Att det här att hur mycket jag än har försökt att göra så det blir bättre och hitta möjligheter. För jag är ju en sån person i grund och botten. Så har jag ju blivit trängd in i ett hörn hela tiden. Och just det här att inte kunna påverka. Och bara se hur det finaste du har försvinner ifrån dig. Det har varit tufft. Mm. Och för du var innan inne på det här med att du hade svårt att känna känslor. Vilka känslor kopplade du till det som hände då nu? Var det skam eller vad var det du kände för att det här då, att det inte blev som du hade trott? Ja, dels är det ju skuld naturligtvis, för det var jag som valde att separera. Och hade jag inte valt det så hade det här inte hänt. Men samtidigt så kände jag att jag kunde inte vara kvar i den relationen som var, för då hade jag inte överlevt ändå. Sen måste jag ändå säga att mina barn har fått, på tal om känslor då, de har fått väldigt mycket kärlek. För jag valde att inte bli som mina föräldrar. Och har du väntat på dina barn i 7 år så njuter du av att vara förälder. Så de har fått jättemycket kärlek och omtanke, och de är absolut det finaste jag har. Men känslan av skam gör sig ändå påmind när hon tänker på konflikten med barnen och känslan av maktlöshet i en konflikt som upplevs som olöslig. Så på något sätt så tappar du bort dig som förälder också, för istället för att vara en rakryggig förälder som står emot och säger vad man tycker och tänker, pushar barnen när de behöver och håller tillbaka dem när de behöver, så tappar du bort dig själv på vägen. För att du hoppas på att vinna tillbaka dem. Mm. Så det är klart att det är många känslor där. Och det är många känslor som man springer ifrån också. För att överleva. Mm. Du har ju rätt så nyligen då utsatts för en ny prövning. Mm. Din sambo blev sjuk och dog för bara några månader sedan. Mm. Hur, jämfört med då med tidigare kriser, hur hanterade du det? Vilka verktyg hade du då? Ja, det har överhuvudtaget inte varit svajigt på samma sätt. En sak som har gett mig styrka är ju att jag visste att jag hade ändå klarat av, trots prövningarna då och trots försöken, så hade jag ändå klarat av att förlora mina barn. Och jag visste att vad denna resan än skulle bjuda, så kunde ingenting vara värre än det. För jag tror att det är nog det absolut värsta du kan råka ut för, är att bli utesluten ur din flock. Och vad du än gör och vad du än försöker med, så blir du inte insläppt igen. Sen kan du försöka bilda en ny flock, men det blir inte riktigt detsamma. Så hela den resan, den blev ju för sig väldigt fin, för min sambo, han bjöd verkligen in på sin sista resa, och det skulle jag vilja säga är en stor förmån. Det är ingen självklarhet, utan det är en förmån att innerligt bli inbjuden på en människas sista resa. Beskriv, hur kunde det, hur bjöd han in dig? Ja,
Vi hade ett väldigt kärleksfullt, ärligt förhållande. Han blev ingen surgubbe som inte kunde hantera sina egna känslor, utan han bjöd verkligen in. Vi skojade in i det sista. Så han bjöd verkligen in, och vi fick en jättefin resa från jul och fram till april. Och under den tiden så dels så mår jag ju mycket bättre idag än vad jag gjorde innan, för jag har ju fått hjälp på VPM då att hantera mina känslor, att våga vara i mina känslor. Jag har vågat vara ledsen och förbannad och arg, men jag har lärt mig att ställa om så att ena stunden kan jag vara ledsen och tillåta mig att vara ledsen. Och sen kan jag gå tillbaka till mitt vanliga liv igen. Sen har jag kört mental träning sen 30 år tillbaka. Kör mycket med målbilder. Och jag visste ju att den dagen skulle komma när han skulle gå bort. Och jag försökte förbereda mig mentalt för det. Och när man väl står där så... Ja, fanns det vissa låtar som jag ville spela, för att det hade jag gjort i mitt huvud så många gånger under min mentala träning. Så vi är inte alls på samma ställe längre. Alltså jag mår ju mycket, mycket bättre och kan hantera känslor på ett helt annat sätt än vad jag kunde innan. Hur ser din målbild ut idag? Har du en sån som liksom poppar upp som du använder dig av nu? Vill du beskriva den? Ja, jag har flera stycken egentligen, men den allra sista är faktiskt en tavla som jag har, en konstnär har målat åt mig på min beställning, med en luftballong där jag svävar vidare i mitt liv. Och ja, det som är bakom, det är bakom, och det är framåt som gäller. Och den här målbilden, den har du verkligen, alltså, den har du fått uppmålad då? Så du har den här att titta på, det är inte bara en mental. Nej, jag har målat upp, eller fått den uppmålad, ja. Hänger i mitt stora rum, så jag tittar på den varje dag. Och vilka känslor är det du får när du tittar på den då? Nej, men det är ju bra känslor, för att alltså, jag ska ju framåt. Så är det ju, och livet går ju vidare. En faktor för att ha en förhöjd risk för suicid är ju att man har försökt innan. Mm. Du har 2 försök bakom dig. Men skulle du säga nej, det kommer aldrig ske igen? Känner du liksom, du är inte på något sätt latent suicidal, eller vad man ska kalla det? Eller det finns, tror jag, aldrig man kan säga egentligen, nej. För att det beror på vad du utsätts för. Jag kan ju tänka mig att, alltså, har du någon form av psykisk ohälsa, du vet ju aldrig vad du kommer att utsättas för. Jag menar, alla har en gräns någonstans. Även om man inte tror det, det trodde inte jag heller att jag skulle ha. Men alla har det. Så det kan man ju aldrig säga. Men jag skulle ändå säga idag att jag inte är suicidal. Och vad är de viktigaste faktorerna för att du är där du är idag? Det är att jag blev att jag fick komma till vuxenpsykiatrin. Jag hade gått hos kuratorer på vårdcentralen i jättemånga år. Men alltså, det var ju mera som vanliga samtal, typ som du har med en väninna. Men alltså, det är först när jag kom till VPM som jag fick hjälp att reda ut mitt inre. Och det finns ju som sagt grejer som man kan gå tillbaka till barndomen då och se spår av, det här med att vara en duktig flicka, att inte känna efter. Ja. Så egentligen är det ju det. Och det kan man ju säga, hade jag inte gjort de här försöken så kanske jag aldrig hade hamnat på VPM, och då hade jag inte mått så bra som jag hade gjort idag. Så det är ju viktigt att vården snappar upp människor som mår bra och som kanske har problem under lång tid, att de kanske ska vidare till psykolog, psykiater för att få en djupare analys av. Men vid ditt första försök, då fick du inte den hjälpen som du... Nej, det fick jag inte. Jag hade ett samtal med en sköterska, om jag minns rätt, på psykiatrin.
Och hon frågade mig om jag ville ha fortsatt hjälp. Och då svarade jag henne att nej, men det vill jag inte. Men sen efter en vecka så kom jag på att jag ville det. Och då när jag ringer till vuxenpsykiatrin så får jag höra att jag var avslutad där. Så då var jag tvungen att gå via vårdcentralen igen och få en remiss dit. Och då kände jag bara att det orkar inte jag med. Så att jag tog inte det steget då. Och det kanske också hade varit ett helt annat utfall, att man kanske inte ska släppa människor som ändå har gjort ett försök. Och liksom, även om de säger nej, nej, jag behöver ingen hjälp, så det är klart att man behöver det, kan jag ju tycka så här i efterhand. Mm. Att man hade blivit uppföljd under en period. Den främsta anledningen att du tackade ja till att vara med här på den här intervjun var ju för att du vill att din erfarenhet ska ha betydelse, att den kan hjälpa någon annan. Mm. Så vad är viktigast för dig att förmedla till den som står där du tidigare har stått och kanske inte ser någon annan utväg än just suicid? Ja, det är ju faktiskt att man söker hjälp, att man ringer någon. Men för mig var det ändå så att där och då, då hade jag bestämt mig att jag ville inte leva längre. Och det är många som har sagt till mig, varför ringde du inte? Ja, men jag hade bestämt mig. Varför skulle jag ringa dig? Du hade bara hindrat mig. Mm. Så var det för mig. Men jag förstår ju i efterhand när man har fått hjälp av psykiatrin att det finns andra vägar att gå. Så absolut att man söker hjälp. Och att man inte skäms för det. I början efter det att jag hade försökt så skämdes jag väldigt mycket. Men sen tänkte jag att nej. Varför ska du skämmas för detta? Om livet har bjudit dig sådana svårigheter och du kan inte styra över det, för det här är saker som ligger hos andra människor. Varför ska jag då skämmas över detta? Mm. Finns det någonting, tror du, som någon hade sagt när du hade fattat beslutet som hade kunnat få dig att ändra dig? Ska jag vara ärlig? Ja. Nej. Nej. Så då tänker jag att söka hjälp, mm, men göra det innan man hamnar där. Absolut, absolut. Och det var väl egentligen, alltså jag gick ju på vårdcentralen jättelänge, men jag skulle ju blivit, alltså det förstår jag ju i efterhand, att jag skulle haft annan hjälp. Mm. Men där är det ju också viktigt att även om du kan spela teater och se hel ut på utsidan så kan du vara väldigt trasig inuti. Så det vill ju till att terapeuterna kan, alltså att de får verktyg till att plocka ut, alltså kanske när en process pågår under väldigt lång tid, att man kanske ska slussa vidare. För jag kan ju tycka att våran skilsmässa eller separation, den blev ju kanske inte som de allra flesta. Att barnen skulle välja att bo kvar hos sin pappa, det visste jag sedan innan och det var jag helt bekväm med. Men att resan skulle bli så här, det fanns inte. Så hjälp innan det blir för mörkt. Våga, ja, söka och våga fråga. Ja, men också att terapeuterna liksom lär sig urskilja kanske när saker kanske är lite mer allvarliga. Jag förstår ju att det är svårt, men ja, det får nog ske från bägge håll. Mm. Tusen tack för att du ville vara med och berätta din upplevelse. Varsågod. Du har hört Psykiatripodden, en podd från psykiatrin i Region Halland. Vill du veta mer om ASSIP-metoden? Lyssna då gärna på avsnitt 2 som handlar om just det. Mår du dåligt och har självmordstankar? Ring då 1177 eller gå in på 1177.se för att få hjälp och råd. Hit kan också du som är orolig för någon vända dig. Du hittar en länk i avsnittsbeskrivningen. Är det en akut situation så ring 112. Fler avsnitt av Psykiatripodden hittar du där poddar finns och på regionhalland.se/psykiatrin.